Den bild att vi har alltså ett antal läckage på Nord Stream-ledningen, det är ju någonting vi tar allvarligt och seriöst. Och här har vi kontakt idag mellan försvarsmakterna, vi har kontakt mellan försvarsdepartementen, vi har också Sjöfartsverket, vi har kustbevakningen inblandade i detta. Vi följer det här väldigt noga och ägnar oss åt informationsinhämtning, och jag kommer återkomma med ytterligare information när sådan finns att ge.